fortsatte det här med att isolera. För där har vi sågat upp in till ankarboxen. Och meningen var väl att vi skulle ha satt igen det alla redan. Men så långt har vi inte riktigt hunnit, så jag satte igen det med frigolit. Och det är väl ett par andra ställen också, om man säger, som jag ska sätta igen, som vi har ett ventilationshål. Ytterligare ett ventilationshål där. De ska jag sätta igen. Och sen så kan man ju stänga de här också. Jag ska fixa till dem där. Sen så ska jag slipa lite. Tänkte jag, så ska jag klippa lite glasfiber. Så att jag har det klart tills imorgon. Och så tänker jag att imorgon vid lunch så åker jag ner, så sätter jag på värmen här. Så att det får vara varmt här imorgon på eftermiddagen. Och så åker jag ner hit efter jobbet och så plastar jag till det där skottet till Aquadriven. Nu ska vi se här. Nu ska jag ta en sista runda med slipmaskinen här. Jag har ett lager som ligger där med sån här 600 grams i epoxy. Jag ska se om jag kan slipa bort det så att jag kommer in till den ursprungliga plasten. Jag la på det här lagret 600 grams för att försöka släta ut det. Det var innan jag hade tankar på det här med att sätta dit ett Aquadrive. Så jag ska ta och slipa här lite nu, och det ska jag göra med den här bandslipen. Det gick ju faktiskt ganska bra. Om det sen spelar någon roll vet jag inte. Men jag tror att det är ganska bra att slipa bort det där. Jag ska fortsätta på andra sidan. Sådär. Jag hoppas ju att det kommer någonting på den där filmen. Av det där. Eller egentligen så kanske det inte spelar så stor roll. Inte så mycket att se i alla fall. Men då är det klart imorgon. Nu ska vi se här. Jag håller fortfarande på att förbereda för imorgon. Och här har jag 600 gram biaxial som jag tänkte jag skulle ha emellan de här skivorna. Och jag tänkte att jag skulle ha en sån här bit, om man säger, som man liksom kan vika upp. Så jag måste nog in dit där någonstans. Jag vet inte riktigt varför jag ritar. Men jag tror det är för att jag liksom känner att jag skulle kunna komma ur kurs. Jag kan komma ur kurs när jag ritar också. Där till exempel kom jag ur kurs. Så är det den där borta. Så ska vi runt i det här.
Och det var nummer 4. Det var en tråd som inte var avkapad. Så där, då har vi 5 sådana. Och så sitter det ett skott upp i båten. Så då blir det totalt 6 stycken sådana skivor med glasfiber emellan. Och hoplimmade med epoxy. Och den här flärpen här, den kommer ju liksom in och plastas in i skottet, så liksom, eller in i skrovet, så varje lager plastas ju liksom in i skrovet individuellt, om man säger så. Istället för att man liksom hade tagit en tjock vägg och så bara plastat så och plastat så. Här blir det liksom hela en som bakas in. Jag tror det är en bra grej. Ska vi se om jag kan packa in den här glasfibern igen. Vi ser, vad tänkte jag börja med att prima den här. Pensla på ett lager med epoxy. Sådär. Sen så ska jag har gjort sån där förtjockad epoxy i en spritspåse. Det kanske lite mycket luft i den. Sådär. Och vad är då planen med det? Jo, jag tror att det är bara som jag tror. Just här inne i hörnan, där glasfibret kommer vika runt, där finns en risk för att det kommer att vara luftbubblor. Sådär. Någonting. Nu ska vi se. Om vi kan trycka ner den här där. Det kunde vi ska ha i några pennor där också. Och den sista. Det var en pass. Men nu tror jag inte det blir bättre. Eller det blir inte bättre än så här. Jag har fått dit alla de här 6 skivorna. Och fått dit lite pilply där i kanterna. För att jag tänker fortsätta att plasta runt i hörnerna. Där på bägge sidor. Och likadant om man säger uppe där de här 2 skruvfingrarna sitter. Där tänker jag att jag ska plasta dit ett knä som går ut mot stringen där. Och likadant ett lite mindre knä på här inne. Under den, vi ska se, bredvid den skruven som är där så att den går in mot skottet där. Sen så ska det bli väldigt spännande att se det här imorgon när det har fått härda. Jag vet inte, vi har 12 grader här inne nu. Jag tror att det ska funka. Nu ska vi se här. Nu har det här fått härda över natten.
Och vi ser många av de här som vi har plastat fast. Jag använder ju den här långsamma härdaren bara för att ha någon chans att sen kan skära bort det här. För det brukar vara så där lite supervarmt. Vi har haft ungefär 12 grader här inne i natt. Jag vet, nu ser man att det är lite svalare. Där. Det enda som är nu, det är precis här. Där det är lite luftbubbla. Precis där i kanten. Och jag vet inte, innan jag ska plasta däcket här också. Jag ska upp ett antal skivor eller lager där, det är likadant här. Och innan jag gör det så måste jag nog slipa upp de där luftbubblorna som är där och spackla igen dem med någon sån här förtjockningsmedel. Annars så tycker jag faktiskt att det ser väldigt bra ut. Och jag vet inte. Det där är någon typ av funktionstest. Det är ungefär som att gå och sparka på däcken när man kollar på en bil. Men det känns oerhört stabilt. Det som är, det är att jag vill sätta ett knä här. Som liksom kan ta emot där. Och det kan man ju sätta där någonstans strax över skruven där. Och det är likadant här borta också. Men det blir inte riktigt lika stort. Man kanske kan få till det här uppe, men något knä sådär någonting. Tror jag. I och för sig kan man göra det ganska långt. Det är likadant, det där kan ju också gå sådär någonting. Så jag tror fasen det där det blir bra. Lite slipa på det där och sen lite färg alltså. Sen så känns det som om att vi snart är hemma med det här. Med hela det här projektet att byta stävrör och propeller. Och, för det var ju inte alls med i beräkningarna. Och jag tror i stort sett så nej, det har inte tagit ett år, men det har i alla fall tagit ett halvår att göra detta. Och jag tror det mesta, om man säger, det är ju liksom det här med funderingen. För jag tänker på som den här klumpen alltså. Hade jag från början varit medveten om att jag bara skulle hacka bort den gamla och göra en ny, så hade jag ju sparat typ en månad på det.
Och jag är väldigt glad över att jag gjorde en ny. Och sen fixa till de här stringerna så de fortsätter här. Jag vet inte riktigt hur man ska... Eftersom att de ligger i olika höjd så kommer det se lite olika ut, men det får man kanske då finna sig i. Ja, jag tror fasen att det här blir bra. Det ska bli spännande att få montera de här sen. Och det tänkte jag faktiskt att nu en kväll i veckan så ska jag slipa det jämnt så att jag får det lite jämnare så här. Och sen ska jag provmontera backslag och det här. Det är lite synd att jag inte har tätningen än. Men resten kan jag montera. I alla fall provmontera. Jag ska inte dra åt någonting utan bara liksom testa så att man ser att det får plats. Det var det.